Och jag ska ge dig nu en undervisning som jag själv har blivit så välsignad av. Jag lever fullständigt fri av fruktan. Och det är inte för att jag är speciell, men Jesus har satt mig fri. Jesus har fyllt mig med trons ande. Jesus har fyllt mig med bönens ande. Och han har smort mig med sin salvelse. Jag ser, jag hör och jag uppkopplar med Herren. Då kan jag också vandra med Herren i den här tiden utan fruktan. Utan någon villfarelse. Utan någon lögn. Och det vill Herren göra med dig idag. Så nu vill jag ge en undervisning som jag kallar 15 viktiga förberedelser för sista tiden. 15 viktiga förberedelser för sista tiden. Och jag ber att den här undervisningen ska sjunka ner i ditt hjärta och ge dig redskap. Ge dig rustning. Ge dig en förberedelse för din tjänst, för ditt liv. Att möta den sista tiden. Många har frågat mig. Markus, vad ska jag tänka på? Vad är viktigt? Vad är det jag behöver förbereda mig för? Och det finns många olika saker vi behöver tänka på. Nu ska jag förmedla från mitt hjärta. Från Guds ord. 15 viktiga förberedelser. Som gäller alla kristna. Du må vara profet. Du må vara en bedjare. Du må vara pastor. Eller så är du lovsångare. Eller så jobbar du som snickare och du älskar Jesus. Det gäller alla. Det gäller alla. Så har du Jesus i ditt hjärta. Vill du följa Jesus? Då är det här för dig. Så vi börjar på en gång. För det är 15 olika områden. Och jag vill inte säga att det ena är viktigare än det andra. Och det är ingen kronologisk ordning. Men jag ber er. Låt de här 15 nycklarna, principerna, hjälpa dig. Ge dig styrka, ge dig en förberedelse så du inte går in i morgondagen med någon rädsla, någon fruktan, någon villfarelse eller lögn i ditt liv. Så det första jag vill nämna, vi behöver alla bli och vara vaksamma, vakande, alerta. Och vi går nu till Matteus 26. När Jesus är i Getsemane innan han ska korsfästas. Matteus 26, vers 39-41. Så säger Jesus, det är Matteus som skriver. Matteus 26, 39. Han gick lite längre bort, kastade sig till marken och bad. Min fader, om det är möjligt, låt denna bägare... Och jag läser nu från svenska kärnbibeln så får vi grekiska lite mer utvecklat och förklarat. Det blir väldigt härligt att läsa. Då står det, låt denna bägare, lidande och straffet för mänsklighetens synd gå förbi mig. Men inte som jag vill, utan som du vill. Bara det är en hemlighet och en lärdom för oss. Vi måste lära oss att be. Fader, inte som jag vill, men som du vill. När han kom tillbaka till lärjungarna, Petrus, Jakob och Johannes, fann han dem sovande. Kan ni tänka er, Jesus ska dö snart. Och hans närmsta lärjungar sover. Jag tror Jesus ville hälla en spann med kallt vatten över dem. Vakna! Förstår ni inte, jag ska snart korsfästas. Ni kan inte sova nu. Och så säger Jesus så här. Han sa det till Petrus. Så ni orkade inte ens hålla er vakna en timma med mig. Jag tror Jesus talar till Norge, till Sveriges kristna idag. Vakna. Vakna. Sov inte nu. Nu behöver ni vakna. Jesus ska inte korsfästas igen. Men vi går mot slutet. Vi får inte sova, vänner. Vakna. Var vaksam. Var alert. Då säger Jesus i vers 41. Ni måste vaka. Och den grekiska betydelsen är också. Var vakna. Alerta. Det betyder att du hela tiden
är vakande. Du tittar, du spejar, du är redo. Och be så att ni inte kommer i frestelse. Anden är villig, men köttet är svagt. Och det här är den första förberedelsen för alla kristna. Vet ni vad striden sitter i? Det sitter i anden och köttet hela tiden. Köttet är svagt, anden är villig. Du har ett kött, jag har ett kött. Och du behöver strypa den fule grisen. Du behöver vakna och säga till grisen, det är köttet, nu stryper jag dig i Jesu namn. Och låt anden få resa på sig. Lejonet av Juda inom dig. Halleluja. Be tung och prisa Gud. Låt anden ta över. Stryp grisen. För lyssna på mig, vänner. Ingen kommer undan frestelser. Jesus blev frestad. Alla Jesu lärjungar blir frestade. Det spelar ingen roll hur andlig du är, hur smord du är. Spelar ingen roll vem du är. Om Jesus blev frestad, du kommer bli frestad. Och nu talar jag profetiskt och jag undervisar samtidigt. Det kommer frestelse nu i den sista tiden du aldrig mött tidigare. Märk mina ord. Det kommer frestelse nu och framöver du aldrig mött innan i ditt liv. Om inte vi lär oss leva i anden, vaka i anden, så kommer köttet i dig bli frestat, lockat och bedraget. Det är nu ledare, pastorer, predikanter som faller i synd efter synd. De faller i pornografi, de faller i alkohol, de faller i pengamissbruk. Varför det? De har inte lärt sig strypa köttet, grisen. Jag talar raka rör, för det här är allvar. Vi går in i ett krig, mina vänner. Vi talade om världskrig igår. Det är ett andligt krig, mina vänner. Och vi måste lära oss att strypa köttet, tygla köttet, så anden får regera i dig. Är ni med mig? Det här är bibelundervisning, men det är också en profetisk proklamation. Vi ska in i den sista tiden, inte köttsliga, inte som svin och grisar. Vi ska gå in i den sista tiden som andliga Kristi Jesus soldater. Kan du säga amen? Amen. Halleluja. Halleluja. Åh, jag känner smörjelse, salvelse. Jag bara känner det. Vet, när anden får regera, när köttet är strypt, när köttet är tyglat, då är du stark. Då fruktar djävulen dig. Men djävulen fruktar inte köttsliga kristna. Hör ni vad jag sa? Det är så mycket köttsliga kristna. De följer alla lustar, alla känslor. Jag vill, jag tycker, jag känner. Vet du vad? Det där är bebiskristendom. Vill du växa upp och bli en kristen soldat, lär dig, det här är första punkten. Det kommer 14 punkter till. Ja, det är sant, det här kommer gå på djupet. Om inte vi lär oss idag, stryp grisen, tygla köttet. Vi kan inte klara av oss i sista tiden. Vi kommer falla i den ena synden efter den andra. Och vi män, vi måste göra upp med pornografi, orenhet i Jesu namn. Stryp köttet, fasta och be, tygla allt kött. Kasta ut varje djävul och demon, varje köttslighet i ditt liv. Stryp köttet, amen. Halleluja. Du ska inte ha någon alkohol, ut med alkoholen. Det öppnar dörren för massor av synder. Lyssna inte på någon världslig musik, lyssna inte på massa världslig media och fyll med världen. Stryp grisen. Är det för radikalt, då har ni en tuff timme framför er. För det här är bara första punkten. Ja, men Marcus, predikar du inte så vi ska bli glada? Jag predikar sanningen så du ska bli fri. Och då blir du glad. Men köttet gillar inte Marcus Blom när jag predikar, jag vet det. Och religiösa demoner gillar inte mig. Det har jag fått möta många gånger. Men vet ni vem som älskar sanningen?
den helige ande. Jesus. Så det här var första punkten. Ska vi gå vidare? Är du redo? Ska vi möta sista tiden, så måste vi lära oss vad det handlar om att vara kristen. Det handlar om att varje dag frambära ditt eget tempel till Herren. Du överlåter dig till Herren. Det kallas omvändelse. Det kallas helgelse. Och jag vill att vi som nummer två här, lev dagligen i omvändelse. Det här är ingen överkurs. Det här är normalt kristet liv. Har ni läst Fader vår, bönen Fader vår? Jesus lärde lärjungarna att be. Vad är det för bön? Det är en omvändelsebön. Fader, förlåt mig. Förlåt oss våra synder, våra skulder, som vi också förlåter de som är oss skyldiga. Det är omvändelse, synda och bekännelse. Nu går vi till Romarbrevet 12. Romarbrevet 12. Lyssna här nu på Paulus undervisning. Jag ber er, uppmuntra er, förmana er. Därför mina syskon, bröder och systrar i tron, vid Guds barmhärtighet, att bära fram, ställa fram era kroppar. Och vad är din kropp för något? Ett tempel åt den helige ande. Kan du säga amen? Ställ fram din kropp som ett levande, heligt offer som behagar Gud. Visst är det vackra ord, men det är starka ord. Du är kallad, mina vänner. Jag är kallad. När du vaknar, säg hej till din kona och din man. En puss och kram. Halleluja. Tacka Jesus för ny dag. Men sen, innan du börjar arbeta, innan du gör någonting, ställ fram din kropp i bön, i lovsång. Herre, jag ger mig till dig nu. Min kropp, mitt liv tillhör dig. Herre, jag ger mig själv till dig som ett heligt offer. Och jag brukar alltid göra så här: Herre, finns det någonting i mig som inte behagar dig? Peka, visa mig Herre, så jag kan omvända mig. Det andra vi måste göra som en förberedelse: dagligen frambär dig till Herren. Det här är inte någon, det här är ingen överkurs återigen. Det här är normalt kristet liv. Du tillhör Jesus. Du tillhör Herren. Och vi behöver lära oss när vi vaknar, när vi vandrar med Herren. Vi framställer oss till Herren. Jag är din Herre. Mitt kropp, mitt liv tillhör dig. Jag vill följa dig. Jag vill lyda dig. Jag vill gå dina ärenden. Amen. Det här är så viktigt, vänner, att när vi vandrar med Jesus, det handlar inte om dig. Det handlar inte om din familj och dina planer och din vilja. Det handlar om Herren, Jesus, Jesus, Jesus. Våra liv handlar inte om oss. Vad jag tycker spelar ingen roll. Vad jag önskar spelar ingen roll. Men när vi frambär oss åt Herren, då kommer ditt liv och mitt liv i rätt perspektiv, i rätt proportion. Vi behöver alltid, mina vänner, börja dagen med omvändelse och helgelse. Och vad är helgelse? Enligt min förståelse av Bibeln är helgelse en kombination av, hör mig nu, av att du bestämmer dig. Helgelse: jag ger mig själv till Herren. Jag ödmjukar mig. Jag omvänder mig. Och när du gör det, då kommer den helige ande och verkar i dig. Sann helgelse är inte lagiska ritualer. Det är inte lagiska punkter. Jag följer mina 10 punkter eller 10 ritualer. Sen är jag helig. Nej, nej, nej. Helgelse, det börjar med hjärtats omvändelse. Och du tar emot nåden genom Jesu blod, förlåtelsen. Och när vi lever i daglig omvändelse, då låter vi också den helige ande verka i dig och mig.
Omvendelsen blir som en dörröppnare för den helige ande att verka i dig och mig. Och då blir vi förnyade, förvandlade, mer lika Jesus. Andra Korinthierbrevet 3, 16, 17 talar Paulus följande. Vi skådar Herrens härlighet som i en spegel. Då förvandlas vi till hans avbild och det sker genom Herren anden. Så när vi lever i omvändelse, daglig omvändelse, då aktiverar vi, eller så här, vi tillåter den helige ande att aktivt förnya, förvandla, forma oss. Och vad det Jeremia såg, han såg hur lermakaren gjorde leran. Och det är det Herren vill göra. Han vill att du ska få vara leran som han får forma som han vill. Men vet ni vad problemet är? De flesta kristna, de lever inte i omvändelse. Så de förblir som de alltid har varit. Det ska inte du vara. Vet ni vad du ska få bli? Mer lik Jesus. Ska vi säga det tillsammans? Ska vi säga efter mig? Jesus! Jag vill bli mer lik dig. Varje dag. Detta är en förberedelse för sista tiden. För vet ni, vi kan ha olika tyckande om vissa detaljer om sista tiden. Inga problem. Men vet du vad problemet är? Om du möter sista tiden som en kötslig kristen. Eller en bebiskristen. Då kommer du få det väldigt tufft. Men när du är en andlig kristen, när du är en mogen kristen, du lever i omvändelse, du lever i helgelse, då är det inte du som möter morgondagen, då är det Kristus i dig, halleluja. Och då kommer det gå mycket bättre. Amen. Det här var andra förberedelsen. Frambär dig, överlåt dig till Herren. Omvänd dig dagligen. För mig är helgelse en daglig process. Jag har varit i helgelseprocess i 24 år. Och vet vad jag har upptäckt? Herren är inte färdig än. Och jag har min underbara kone Hanna. Hon hjälper mig också. Den helige ande hjälper mig. Och vet ni vad som är så underbart? När vi lever i helgelse, då blir du mer lik Jesus varje år, varje vecka, varje månad. Det tredje området vi behöver förbereda oss när det gäller sista tiden. Det har att göra med sinnets förnyelse. Det har med dina tankar, ditt sinne. Låt oss läsa nästa vers, Romarbrevet 12, vers 2. Paulus fortsätter, anpassa er inte. Och så står det här i kärnbibeln. Låt inte ett sinne, era tankar, er karaktär formas efter den här tidsåldern. Efter detta världssystem och dess sätt att tänka och agera. Förstod ni vad tydligt det blir? Vi måste akta vårt sinne. Våra tankar, så inte du blir formad av den här världen, av media, av myndigheter, av organisationer som är så mäktiga. Vi ska vara formade av Guds ord. Kan du säga amen? Jag brukar tänka, när jag predikar utomlands, då har vi mycket pastorskonferenser. Och vi undervisar tusentals pastorer och ledare i Asien och Afrika. Då brukar jag säga om och om igen. Vi är Kristi ambassadörer. Och så säger jag till dem. Vad är ditt huvudkvarter? Var är ditt hemland? Det är inte här. Det är himmelriket. Och då brukar jag säga. Vad är himmelrikets agenda? Vad är himmelrikets programpunkt? Vad är himmelrikets propaganda? Vad är vårat uppdrag? Ordet, ordet. Ordet. Vi har inga åsikter. Vi har inga egna tyckanden. Vi står på Guds ord. Det är Guds ord som är himmelrikets Kristi ambassadörs. Det är våran agenda. Detta är vårt uppdrag. Och vi behöver förnya vårt sinne med Guds ord.
Och det här, mina vänner, måste du ta på allvar. Corona var ett tydligt test. Många kristna blev formade efter den här världens tänkande. Och jag vill säga er, vänner, corona var ett test. Och det kommer värre test, var så säker. Jag ska inte tala om corona, men jag vill att du ska förstå. Det kommer komma fler test, prövningar, var så säker. Då måste du vara övertygad nu. Du måste överlåta det nu. Det är Guds ord som jag vill forma mig efter. Det är Guds ord jag vill följa. Det är himmelrikets värderingar. Det är Guds rikes värderingar jag följer. När ni läser bergspredikaren Matteus 5, 6 och 7. Vet ni vad Jesus egentligen gör? Han ger alla sina efterföljare himmelrikets principer. Han lär dem, här har vi Guds rikes modell. Ge och ni ska få, sök och ni ska finna, bulta dörren ska öppna sig. Ge, så ingen annan ser. Be i eran kammare, fasta i eran kammare. Förlåt, döm inte och så vidare. Det finns så mycket gudomliga principer i bergspredikan. Vad är det för något? Det är himmelrikets principer. Det måste vi följa idag. Det måste vara din och min ledstjärna. Så vi förnyar vårt sinne efter Guds ord. Inte efter världen. Och så står det, om vi läser vidare. Utan förvandlas. Låt er förvandlas. Inta en helt ny form. Grekiska ordet är metamorfos. Har ni sett en fin fjäril? Innan är de en puppa. Och puppan blir en fjäril. Det är metamorfos. Det är det ordet Paulus använder. Som Guds ord använder. Vi ska förvandlas. Du ska inte förbli som du är idag. Du ska förvandlas till Kristi avbild. Tänka Kristi tankar. Följa himmelrikets principer. Himmelrikets programförklaring. Amen. Vi behöver förnya vårt sinne. När du blir frälst, vad händer då? Du blir född på nytt. Amen. Din ande blir på nytt född. Och det sker på en sekund. Tar du emot Jesus, omvänder dig. Du bekänner Jesus, du är min Herre. På en gång är du född på nytt. Men sen behöver du förnya ditt sinne. Efter Guds ord. Kan du säga amen? Och så står det vidare. Så att ni kan avgöra, undersöka, pröva vad som är Guds vilja. Det är goda, välbehagliga och fullkomliga. Det står i kärnbibeln. Pröva vad som är Guds fullständiga önskan. Vilja, plan och syfte. Halleluja. Så mina vänner, nu är vi på tredje förberedelsen. Det handlar om ditt sinne, dina tankar. Nu ska jag ge en parallell så ni förstår hur djävulen arbetar. Vet ni vad Adolf Hitler gjorde innan andra världskriget, innan nazismerna var i sin storhetstid? Då började Adolf Hitler att hjärntvätta hela tyska folket. Ni kan själva undersöka det här. Han till slut gav alla tyska hem en radio. Och den radion hade han programmerat med bara ett par kanaler som alla talade nazistisk propaganda. Vad var det Adolf Hitler gjorde? Han programmerade tyskarnas sinnen. Så de började tänka nazistiska tankar, judehatet och så vidare. Han talade om den ariska rasen. Han talade hat mot judar och så vidare. Han talade om det här nya nazistiska riket i sin radiopropaganda. Vad är det djävulen gör idag med media? Djävulen har inte förändrat sig.
Tekniken har förändrats. Nu ska du verkligen få en tankeställare. Du måste vaka över vilka nyheter du lyssnar på. Vilka nyheter du följer. Du måste vaka över dina tankar och ditt sinne. När du säger han sa det, TV sa det, media säger det, då säger jag akta dig. Du ska följa Jesus, ordet, och låta anden förnya ditt sinne med ordet. Om du följer media och nyheterna, hör mig nu, då kommer du lätt bli formad efter världens system, världens tänkande och världens sätt att leva. Corona var ett tydligt exempel och test på detta. Människor blev formade av världens tyckande, världens påtryckningar. Och människor gjorde vad världen tyckte utan att fråga Herren, utan att pröva, utan att se vad står i ordet. Vad vill anden säga om detta? Tro mig när jag säger det. Om inte du lär dig idag, förnya ditt sinne, tänka Kristi tankar, då kommer djävulen lätt lura dig i framtiden. Det här jag säger nu är så viktigt, vänner. Hanna och jag har undervisat om det här i många år i Sverige och ut på missionsfältet. Vi behöver komma tillbaka till Guds tankar. Det fjärde området vi behöver förbereda oss på. Tycker ni att det här är spännande? Är det för jobbigt? Är det för tufft? Det blir lite lättare och så blir det lite jobbigare och så blir det härligt i slutet. Amen. Det fjärde området. Vi behöver, nummer fyra, avslöja falska profeter, falska läror och villfarelser. Jesus säger i Matteus 24:4. Jesus svarade lärjungarna om den sista tiden. Var ständigt på vakt. Och i kärnbibeln så står det, var försiktiga så att ingen förleder er. Och nu vill jag betona någonting. Ingen kan vara vem som helst. Ingen kan vara pastorn. Ingen kan vara profeten. Ingen kan vara YouTube-predikant. Ingen kan vara TV-kändis. Ingen kan vara en politiker. Ingen kan vara din bästa vän. Ingen kan vara vem som helst. Du behöver förstå. Vi måste vara vaksamma. För djävulen kan använda vem han vill. Vem använder djävulen till och med mot Jesus? Petrus. Vad sa du, Markus? Djävulen försökte använda Petrus mot Jesus. Inte ska du dö. Nej, men Jesus, du ska inte dö. Jesus fick säga till Petrus, tig Satan. Förstår ni? Det kommer komma så många röster i den sista tiden. Läror, förkunnelser, undervisning. Det kan låta bra. Det kan se bra ut. Alla kameror, alla ljus, allt är perfekt. Professionellt. Man använder bibelord. Flera bibelord. Men det kanske är någonting, det känns inte rätt. Det skaver. Du känner i din ande, något stämmer inte. Förstår ni mig? Då måste du vara vaksam. Var försiktig så ingen förleder dig. Nu ger jag er fem områden. Fem områden som vi behöver vara vaksamma över. Vi behöver vara vaksamma över Agenda 2030. Som är en mänsklig plan att skapa en global enhet. Vi behöver vara vaksamma över framskridandet av planerna för ny världsordning. Vi behöver vara vaksamma över en kommande antikrist. Vi behöver förstå att djävulen håller på att förbereda för antikrist. Vi behöver vara vaksamma över detta, vänner. Du behöver förstå att allt som låter bra, vi ska ena världen, vi ska build back better.
och så vidare. Du behöver pröva, urskilja och se igenom. Det andra området vi behöver vara vaksamma över, det är den falska profeten som kommer verka tillsammans med antikrist. Och det kan vara, till exempel nu ger jag dig, den falska profeten tror jag kommer verka ur ett stort nytt världssystem av religionerna i synkretism. Det kan vara den här nya världsreligionen som man talar om. Jag tror det har att göra med den stora skökan som vi kan läsa om i Uppenbarelseboken. Det kan ha att göra med katolska kyrkan som i lång tid har infiltrerat alla världens religioner och nu vill ena dem. Förstår ni? Jag tror, jag är övertygad, ur den här religiösa enheten kommer en falsk profet kliva fram. Och vem det är, det behöver du och jag vara vaksamma över. Så vi inte lyssnar, följer och faller för villfarelsen. Det tredje området vi behöver vara vaksamma över är liberala bibelsynen. Liberal teologi. Det har spridit sig i lång tid nu. Decennier. Där förkunnelse, teologer, bibellärare. Man vill plocka bort bibelböcker. Man vill ta bort bibelverser. Man tar bort gamla testamentet. Det är liksom gammalt, det ska vi inte ha. Man tar bort vissa delar av Jesus, det är lagiskt, säger man. Vi talar bara om det nya förbundet. Och så tar man lite Paulus brev som handlar om blodet och nåden, det vill man ha. Men Uppenbarelseboken, det ska vi inte heller ha, det tar vi bort också. Och så bygger man en egen bibel. Det här är farligt. Vaka och be, var vaksam så ingen förleder dig. Du ska hålla dig till hela Bibeln, kan du säga amen? Från första Mosebok till Uppenbarelseboken. Som jag undervisade igår, vill du förstå sista tiden? Du behöver läsa hela Bibeln. Jag ska ge dig 11 bibelkapitel strax som du ska studera själv. Och göra det parallellt så du får en biblisk förståelse om sista tiden. Vi behöver vara vaksamma nummer 4 av förkunnelse som tar bort synd, tar bort omvändelse, tar bort himmel och helvete, tar bort Kristi domstol, tar bort evigheten. Vi behöver förstå, mina vänner, det går nu en förkunnelse från Kristi kropp på tv-kanaler, på YouTube som inte är det sanna evangeliet. Det sanna evangeliet är nåd och sanning. Det sanna evangeliet är omvändelse och förlåtelse. Det sanna evangeliet är himmel och helvete. Det sanna evangeliet är att vi alla ska stå inför Kristi domstol och göra räkenskap över våra liv. Det sista och femte området vi behöver vara vaksamma över, som jag vill nämna, det är ett kommande ekonomiskt kontrollsystem som Bibeln talar om, vilddjurets märke. Och vad handlar detta om? Det handlar om att världens makter vill ta din frihet ifrån dig och kontrollera och styra dig. Och jag säger till dig av mitt hjärta, låt ingen ta din frihet. Låt inget ta din frihet. Du är född på nytt av Jesus till ett liv i frihet. Du är kallad av Gud att leva i frihet. Låt inget lägga slaveri och band på dig igen. Varken religion eller världens rike. Inte antikrist eller några religiösa ritualer. Du ska leva i frihet i Jesu namn. Det här är så avgörande, mina vänner. För lyssna nu, det finns fångenskap i Kristi kropp. Man lever som en bunden slav under lagiskhet. Du ska inte leva bunden i Kristi kropp. Du ska inte heller vara bunden i världen. Är ni med mig? Du är kallad att leva i frihet. Och då ska du också bevara den friheten. Femte området vi behöver förbereda oss på. Och det här är
Det här är krigsförklaring på riktigt nu. Nu är det attack mot Satan, ansikte mot ansikte. Och då ska du veta att större du, större han som är i dig än han som är i världen. Så nu är det fyra områden som du ska bara slå Satan hårt på. Och det är, du ska bli fri från fruktan. Du ska säga till fruktan, var fruktan än visar sitt trynigt liv. Ge dig av i Jesu namn. Det är sant. Det är så här jag gör. Jag tänker att jag är som en Rocky-boxare. Rocky Balboa, det är en gammal film. Sylvester Stallone, den tyckte jag om när jag var liten. Lyssna nu, du behöver säga till fruktan, jag slår dig i Jesu namn. Ge dig av från mitt liv. Fly i Jesu namn. Den andra fienden du ska slå hårt, det är lögnen. All lögn, kompromiss, ge dig av i Jesu namn. Den tredje fienden du måste slå hårt, det är all villfarelse. Du behöver säga till villfarelse, ge dig av i Jesu namn. Ta inte emot villfarelse. Och det fjärde är tvång. Du ska inte tvingas till något. Du ska bara följa Jesus Kristus. De här är fyra av djävulens främsta vapen och strategier. Fruktan, lögn, villfarelse och tvång. När du ser eller känner lukten av fruktan, säg till fruktan, ge dig av i Jesu namn. När du känner lukten av lögn, kompromiss, vaka och bara befall lögnen, ge dig av i Jesu namn. När du känner lukten av villfarelse, bara befall den villfarelsen. Jag tar inte emot dig i Jesu namn. Och det fjärde, när du känner lukten av påtryckning eller tvång, backa i Jesu namn. Ta inte emot det oket av tvång. Sjätte området vi behöver förberedas på. Och nu byter jag lite spår här. Vi behöver, och nu vet jag att alla kommer inte säga halleluja. Men det är inga problem. Det här är fullt av i Guds ord. Läser du Ordspråksboken, Proverbs. Så står det väldigt mycket om ekonomi, pengar. Och det här är någonting jag har upplevt. Gud har talat till mig och Hanna i många, många år. Och det handlar om ekonomisk frihet. Det är inte alla som förstår. Och alla kommer inte tycka att det här var viktigt. Men det kommer bli avgörande i sista tiden. Jag uppmuntrar alla. Bli av med skulder och lån. Och världens ekonomiska bojor i ditt liv. Läser du Ordspråksboken finns det mycket vishet om ekonomi, om lån och skuld i Ordspråksboken. Och jag och Hanna, vi kände Herrens maning för 9 år sedan. Bli skuldfria. Och vi har varit enkla missionärer. Vi har levt i tro på Gud. Vi har tjänat Gud tillsammans i 21 år. Och sista 10 åren, inga andra arbeten. Och vi söker aldrig pengar. Vi lever bara för Herren. Och vi åker jorden runt och predikar sanningen var vi än kommer. Och vet ni vad vi har upplevt? Hur Gud mirakulöst har hjälpt oss att bli fullständigt skuldfria. Så förra året, innan alla banker ökar alla skulder, alla lån, alla räntor, så blir vi fullständigt skuldfria. I 8 år hade Gud talat till oss. Bli av med lån. Bli av med skulder. Och förra året så blev vi fullständigt fria. Och jag kan säga er. Det är en sån härlig känsla. Jag är fri. Halleluja. Det är bara Jesus som äger Markus. Halleluja. Vänner. Gör en plan. Bli fri av skuld. Gör en plan. Ja, men jag har inga pengar, Markus. Gör en plan. Tro på Gud. Tro på Gud. Be att Herren ska hjälpa dig. Amen. Det sjunde området vi behöver förberedas på. Det har att göra med ditt böneliv.
När jag var ny Herrens tjänare, då var jag 20 år gammal, så går jag på 3 bibelskolor på raken. En i Sverige i Malmö, och sen så är jag 2 bibelskolor i England. Ellen Ministries, som har mycket med själavård och helande, och Kensington Temples Bible School. Det är en av Europas, den var en av Europas största pingstmenigheter i Europa. Och på den bibelskolan var det över 200 elever från hela världen, 100 nationaliteter. Och av Guds nåd så blir jag ledare för hela böneskolan. Gud bara gav mig den. De sa till mig, Herren har visat att du ska få vara böneledare. Och så får jag bo med afrikaner under tiden jag går bibelskolan. Så afrikanerna lärde mig att be och fasta. Och vi hade bönenätter. Och på bibelskolan så hade vi nästan, om det var 40 minuter, bön varje morgon. Och jag blev böneledaren. Så Gud lärde mig bönelivet. Han lärde mig att leva i bön, leva i fasta. Och det här, mina vänner, är en avgörande princip. Att du ska förbereda dig på sista tiden. Utveckla ditt böneliv. Vi behöver lära oss att be i anden. Vi behöver lära oss att fasta och be. Jag har undervisat om fasta och bön. Du kan lyssna på YouTube också. Det är så avgörande i den sista tiden. När vi fastar och ber, då blir våra öron öppnade för Herren. När vi fastar och ber, då stryper vi köttet ordentligt. Det är som att du slår så hårt på den där grisen, svinet, så han inte vågar visa på flera dagar. Fasta och bön, det är som andligt syre för elden i ditt liv. Vissa frågar mig, Marcus, hur håller du elden brinnande? Jag fastar och ber varje vecka. I januari så fastar vi långfasta. Jag längtar dit, halleluja. Och efter den fastan, då är vi som lejon, halleluja. Då är vi farliga i anden. Fasta och bön, det är det 7:e området som är avgörande om du vill förbereda dig på sista tiden. När vi fastar och ber, då kliver vi in i sann andlig krigföring. Så vi kan be med auktoritet. Vet ni vad fasta och bön betyder i Gamla testamentets kontext? Att ödmjuka sig under Gud. Och vet ni vad vi behöver göra? Ödmjuka oss under Gud. Och vet ni vad Herren visade mig för många år sedan när jag levde i fasta och bön och lärde mig fasta och be? Då visar Gud mig det här. När vi har böjt oss under våran skapare, när vi har ödmjukat oss under våran Gud, vet ni vad som sker efter det? Då kan du resa på dig med frimodighet och möta varje djävul, varje demon, varje mörker och trängsel som djävulen slår dig emot. För du har mött skaparen och han har fyllt dig med tro och med auktoritet. Så hemligheten för att möta sista tiden, det är inte att du ska blåsa upp dig. Åh, jag ska bli större, jag ska bli starkare. Nej, nej, nej. Det är att dö. Lägg det på Guds altare. Ödmjuka dig. Hemligheten är att du ska bli mindre. Han ska bli större. Det här är 7:e området du behöver lära dig. Förberedelsen. Lär dig att fasta och be. Ja, men Marcus, jag tycker det är så svårt. Ta lite god juice. Ta en skvätt kaffe. Bara du fastar en dag. Ta lite te. Drick vatten. Gör det inte så religiöst. Men vad är fasta på det bibliska förståelsen? Avstå från mat för andliga syften. Börja med en dag. Börja med en dag. Det kan alla. Jag har vänner i Sverige som har diabetes. Och de säger till mig, nu har vi lärt oss att fasta. De köper hem lite juicer. De tar lite soppa. Förstår ni mig? Gör det inte så religiöst. Det går att fasta. Ja, men jag tar medicin. Vet du vad? Du kan hoppa över ett mål. Hoppa över 2 mål. Drick lite juice. Drick lite flytande olika vätskor.
Det finns vägar att fasta där du inte äter, där du avstår dig från mat. Hör mig nu vänner, fasta från din mobil, fasta från sociala medier, fasta från tv. Men sann fasta är avstå från mat för att söka Gud. Det åttonde området som är så avgörande för att bli förberedd på sista tiden, det är att vara uppfylld av anden. Olja i lampan. Lev brinnande för Jesus. Vad handlar Matteus 25 om? Jag tror att när Jesus talar Matteus 24 och 25, då ger han oss en profetisk bild om den sista tidens församling. Och i Matteus 25 talar han om 10 jungfrur. Och det är en bild på den sista tidens församling. Och vad säger Jesus? 5 jungfrur var inte redo. 5 var redo. Jag är matematiker. Och i min mattehjärna så betyder 5 av 10 50%. Hälften. Om det är på det viset att när Jesus kommer tillbaka så är halva Kristi kropp inte redo. Om det är på det viset, förstår ni vad viktigt det är att du lever med olja i lampan? Det här är inte viktigt, det här är avgörande. Det kan, jag säger nu radikalt uttryck, om inte vi har olja i lampan så kommer det bli frälsningsavgörande när Jesus kommer. Många kommer förlora sin frälsning. Många kommer förlora den första kärleken till Jesus. Tappa den helige andes salvelse och närvaro. Och när Jesus kommer så är de långt borta från Herren. Har ingen olja i lampan. Har ingen relation med Jesus. Det är då Jesus säger i Matteus 7. Gå bort ifrån mig. Jag känner inte. Gå bort ifrån mig. Jag kände er aldrig. Förstår ni? Det här med olja i lampan är idag kanske inte frälsningsavgörande, för Herren har inte kommit än. Men lyssna på mig, i den sista tiden när Jesus närmar sig och närmar sig, det som kommer vara avgörande, hör mig nu, att du lever med olja i din lampa. Att din gudsrelation är en personlig gudsrelation. Du kan inte leva på din fru, din man, dina föräldrar. Eller jag var frälst när jag var litet barn. Men nu lever jag som världen och jag är helt utanför. Lyssna, varje dag. Se till att den helige ande får vara dig nära. Varje dag. Ta tid med Jesus. Varje dag. Låt anden fylla dig. Varje dag umgås med Jesus. Amen. Det nionde området vi behöver förberedas på. Det är att studera Guds ord. Hör mig nu. Personligen om den sista tiden. Nu ska jag ge dig 11 kapitel. 11 kapitel. Skriv ner de här 11. Och nu ska jag ge dig en uppgift, en läxa. Läs dem själv. Hela kapitlerna. Skriv anteckningar. Läs parallellt. Läs olika bibelöversättningar. Läs vad grekiskan säger. Låt de här 11 kapitlerna bli grunden för din förståelse om sista tiden. Då kan du också pröva vad andra predikar. Och vad som sker i världen, då kan du checka av själv olika tidstecken. För du behöver få kunskap i Guds ord om den sista tiden. Det är därför jag säger er nu, en predikant räcker inte. En predikan räcker inte. Du behöver ha grunden själv från Guds ord. Så nu vill jag ge dig 11 kapitel som jag upplever ger grunden, inte allt. Men grunden för förståelsen av sista tiden. Daniel 7 och 9. Daniel kapitel 7 och kapitel 9. Matteus 24 och 25.
Markus 13, Lukas 21, första Thessalonikerbreven 4, andra Thessalonikerbrevet 2, andra Timoteus 3, Uppenbarelseboken 12 och 13. Jag tar det en gång till. De här 11 kapitlerna uppmuntrar jag alla att studera. Daniel kapitel 7 och kapitel 9. Matteus 24-25. Markus 13. Lukas 21. Första Thessalonikerbreven 4. Andra Thessalonikerbreven 2. Andra Timoteus brev 3. Uppenbarelseboken 12 och 13. Läser ni dessa 11 kapitel, studera dem själv. Gör egna anteckningar, dra paralleller, se kopplingarna. Du kommer få aha-upplevelse. Halleluja. Det är 10:e området vi behöver förbereda oss på. Och nu kommer jag tala om din kallelse. Det är att du behöver förvalta ditt pund. Jag har en predikan om att vi behöver ha fokus i skakande tider. Fokus i prövande tider. Och vet ni vad jag upplever är en fara när vi går mot slutet? Många kristna tappar fokus. Man fokuserar alla tidstecken. Åh, nu skakar det där. Nu var det jordbävning där. Åh, nu är det en ny kris. Åh, nu är det nytt krig. Åh, nu, förstår ni mig? Man är så fokuserad på alla tidstecken så man glömmer bort sin kallelse. Det är jättemånga kristna. Man tittar på alla profetiska nyheter och lyssnar på alla förkunnare. Åh, jag måste veta allt om alla. Och så blir man helt snurrig. Och så glömmer man, vad har Gud kallat dig till? Vad är min kallelse? Jag är först och främst missionär. Jag lever för att nå de onådda med evangelium. Sen predikar jag i Sverige och andra länder också. Men jag är en missionär. Vi ska predika om några veckor i Burundi. Sen åker vi till Bangladesh. Sen åker vi till Nepal. Och sen ska vi till Pakistan. Och sen ska vi vidare och bara fortsätta att predika. Och så sänder vi ut över 100 missionärer varje månad. Det här är våran huvudkallelse. Om jag slutar med det, då har jag blivit förvirrad och kommit på fel väg. Förstår ni mig? Du behöver komma tillbaka. Vad är ditt talent? Vad är ditt pund? Vad är din kallelse? Det 10:e området du behöver förbereda dig på. Plocka upp din kallelse. Plocka upp dina talenter. Vad har Jesus talat till dig? Vad har Jesus gett dig? Markus, säger du, jag vet inte vad min kallelse är. Då har jag en bra fråga till dig. Vad är din passion i ditt hjärta? När du söker Herren. När du ber. Vad är det som lever? Vad är det som bubblar i ditt hjärta? Det är ofta ett tecken på din kallelse. När jag ber, då brinner det inom mig. Jag vill predika. Jag vill missionera. Jag vill nå de onådda med evangelium. Jag vill se väckelse. Halleluja. Det är min kallelse. När du söker Herren. När du fastar och ber. När du läser Bibeln, vad är det som du är dragen till? Vad är det som talar till ditt hjärta? Någon säger, jag vill undervisa. Jag vill att Bibeln ska bli undervisad. Du kanske har fått en lärargåva, en lärarkallelse. Någon säger, jag har sånt hjärta för de här nyfrälsta. Jag känner att de inte har någon far, ingen mor. Jag behöver vara herde för dem. Det är förmodligen din kallelse. Förstår ni min bild? Plocka upp din kallelse. Lyd din kallelse. 11:e området som vi behöver förbereda oss på. Det är missionsbefallningen. Den ska slutföras. Jag lever varje dag med Matteus 24:14. Detta evangelium om riket ska predikas i hela världen till ett vittnesbörd för alla folk. Sedan ska slutet komma.
När ska slutet komma? När alla folk får höra. I Markus 13:10 står det: först ska evangelium predikas för alla folk, sedan ska slutet komma. Nu vill jag ge dig en utmaning. Min mormor Viola, hon dog 96 år gammal. Hon var nästan 100 år gammal. Hon var en sann pingstvän. Hon brann för Jesus. Hon profeterade. Hon var så full av den helige ande. Och vet du vad som hände sista gången jag ber med min mormor? Hon är på ålderdomshemmet. Hon har varit evangelist och vittnat om Jesus för de andra gamlingarna. Och vet ni vad som händer? Jag kommer till mormor sista gången. Och hon var döende i blodcancer. Men när vi börjar be så kommer Guds ande över henne. Hon var så vaken, så skärpt. Och så talar hon profetiskt. Hon tog mina händer och så säger hon: Markus, vi är alla missionärer. Hon tittar på mina fötter och säger: vi är alla fotmissionärer, kallade att gå med evangelium. Hon tittar på mina händer: Markus, vi är alla handmissionärer, kallade att ge ekonomiska pengar, medel för att sända missionärer. Vi är alla knämissionärer. Titta på mina knä. Vi är kallade att be för missionärer. Be för alla folk så de blir frälsta. Det var sista gången jag träffade mormor. Sen dog hon, gick hem till Jesus. Idag vill jag ge det ordet till dig. Vi är alla missionärer. Du är en fotmissionär. Du kan gå till någon med evangelium. Du kan gå till någon med Jesus. Du kan vittna om Jesus för någon. Du är knämissionär, kallad att be. Du kan be för Remi, be för oss, be för andra missionärer, be för missionärerna, be för de som är i Indien, Kina, be för de som är nu i Israel, Gaza, be för de som är i Syrien, be för de som är i Irak, Iran, be för de som lider trängsel nu. Förstår ni mig? Vi behöver vara med i Guds folk över hela världen och be att Gud skulle låta evangelium gå ut till alla folk. Var med och ge. Du har fått två händer. Du har fått ekonomiska välsignelser. Vet ni varför Gud har välsignat Norge och Sverige? Det är för att vi ska vara två nationer som är med och sänder evangelium. Halleluja. Ger evangelium till de fattiga. De som inte kanske kan nå sitt eget folk. Jag och han har känt att vi ska sända ut 120 missionärer inom kommande nästa år. Och nu har vi 110 missionärer. Vet du vad? Du kan bli fadder åt missionärer. Finn någon du kan sända i ditt ställe. Oswald J. Smith, en kanadensisk missionspastor, sa: jag kan inte gå till Kina, men jag är kallad till hela världen. Guds ord har sagt att jag ska gå ut i hela världen. Jag sänder min ersättare. Från sin menighet i Kanada. Ni kan läsa om honom. Oswald J. Smith. Sände han ut 2000 missionärer. Från en menighet. Halleluja. Du kan inte gå, säger du. Du kan sända ersättare. Du kan sända missionärer. Så därför uppmuntrar jag alla kristna. Finn en organisation. Finn en trovärdig missionär. En trovärdig missionsarbete. Ge så det kan sända missionärer. Halleluja. Jesus säger Johannes 9:4: så länge det är dag måste vi göra hans gärningar som har sänt mig. Natten kommer då ingen kan arbeta. Vad jag och han har sagt: vi vet inte hur länge vi kan resa och göra kampanjer. Vi har predikat över 20 år på stora kampanjer, små kampanjer på över 120 olika platser i världen. Men vet du vad? Nu kanske inte vi kan resa lika lätt, lika mycket.
Det är så mycket restriktioner, det är mer kontroll, det är mer förföljelse nu, så vi kan inte göra som vi gjorde förut. Då sänder vi missionärer istället. Men du och jag behöver ha den här inställningen. Vi arbetar så länge det är dag. Du ska arbeta i Norge hela vägen till Jesus kommer. Kommer Jesus om 1 år, 10 år, det spelar ingen roll. Du ska arbeta tills han kommer. Du ska arbeta tills det blir natt. Det 12:e området vi behöver förbereda oss på. Och nu kommer det bli lite tuffare. Men det är fortfarande Jesus och Guds ord. Vi behöver 12 förbereda oss på förföljelse och lidande som Jesu efterföljare. Du behöver förbereda dig för tuffa tider. Om vi går till Apostlagärningarna 21. Apostlagärningarna 21. Vers 10-13. Paulus säger följande. Det handlar om Paulus här. Då står det. När vi hade varit där i flera dagar kom en profet vid namn Agabus ner från Judén. Han kom nu till oss, tog Paulus bälte, band sina fötter och händer och sade, så säger den helige ande, den man som äger detta bälte, alltså Paulus, kommer judarna i Jerusalem att binda så här och utlämna åt hedningarna. När vi hörde detta bad både vi och de som bodde på platsen, Paulus, vilken bön de ber, att han inte skulle fara upp till Jerusalem. Och vad säger Paulus? Varför gråter ni och får mitt hjärta att brista? Alltså jag gillar Paulus. Jag är inte beredd att bara låta mig bindas, utan också att dö i Jerusalem för Herren Jesu namns skull. Det är ingen som säger amen nu. Ja, det var en som sa amen. Men varför läser jag det här, säger du? Måste vi läsa detta bibelord, Markus? Vad var det vi sa? Hela Bibeln. Inte bygga vår egen lära. Inte ta våra egna favoritbibelverser. Nej, alla bibelverser. Hela Bibeln. Även detta bibelställe. Och nu vill jag lyfta upp Paulus som ett gott exempel att följa. Agabus är profet. Paulus en apostel. Hur fungerar nu det här, undrar du och jag. Profeten varnar. Profeten ser. Profeten kommer med profetisk hälsning. Det betyder inte att vi alltid när profeter talar ska säga stopp eller backa. Ibland är det en förberedelse så vi vet vad som väntar skall. Förstår ni mig? Den här profetiska hälsningen från Agabus blev bränsle för Paulus. Den här profetiska hälsningen blev som en injektion i Paulus hjärta. Han säger, jag är inte villig att bara bindas. Jag är redo att dö för Herren Jesus Kristus. Så vad händer med Paulus? Han blir förberedd. Han blir redo. Och jag tror, vänner, vi ska höra vad profeterna säger i vår tid. Vi ska höra vad profetiska budskap är idag. Men lyssna nu, ingen profet, ingen profetisk budskap ska få dig att gömma dig i någon hydda eller bli skrämd eller rädd. En sann profet, ett sant profetiskt budskap är alltid till för att förbereda dig. Och göra dig redo för det som komma skall. När du får ett profetiskt budskap, en profetia, är det ofta uppmuntran och tröst. Men när en profet talar på det här sättet eller till en nation kan det vara för förberedelse för tuffa, svåra tider. Och jag tror vi behöver vara öppna för profeter i vår tid. Du behöver förbereda dig på svåra tider. Jag är ingen profet, men ibland så använder Gud mig som en profetisk röst.
Och jag upplever att det här är profetiskt budskap idag. Du behöver förbereda dig på tuffa tider där du kommer få lida för att du är Jesu lärjunge. Det är 13 området vi behöver förbereda oss på. Det är att förbereda dig praktiskt och mentalt för kristider. Och jag säger inte detaljer här nu, men vet ni vad? När det kommer profetiska budskap eller profeter talar, då är det för att du ska göra dig redo. Hör mig nu, inte att slippa, men att gå igenom. Genom hela Guds ord, jag är väldigt tydlig nu. Genom hela Guds ord har Gud talat för att förbereda sitt folk att gå igenom prövningarna. Gud var tvungen att ta Mose och Israels folk genom öknen innan löfteslandet. Jag ska inte dra några paralleller här, men det kommer komma öknar. Det kommer komma röda hav som vi måste ha Guds mirakelkraft för att dela. Det kommer komma tuffa tider av prövningar även för dig och mig. Förbered dig praktiskt, andligt och mentalt. Jag har vänner i Sverige som har varit ledda av Gud att bygga upp gårdar där de är självförsörjande. De har höns, de har kossor, de har oxar, de har olika grödor och grönsaker och så vidare. Och redan nu så har de börjat hjälpa andra med att bli självförsörjande. Vi har vänner i Sverige, de har köttdjur och de lägger ut på Facebook. Nu har vi slaktat så många djur. Den dagen allt kött tar slut. På en gång. Borta. Det är ett sånt sug. Att få närodlat kött. Och jag tror mina vänner. Vi behöver vara ledda av Gud. Praktiskt. Och andligt. Och mentalt. Förbered dig så gott du kan. Gör det inte för överandligt. Men förbered dig. Använd huvudet. Be till Gud. Amen. Han ska leda dig hur du ska förbereda dig. 2 punkter kvar, sen är vi mål. 14:e området vi behöver förbereda oss på. Och det är vad Paulus säger. Vi behöver leva korsfästa med Kristus. Där vi säger som Paulus. Jag är beredd att betala priset. Jag är beredd att lida för Kristus. Oavsett vad. Vi går nu till Galaterbrevet 2, 19-20. Ty jag har genom lagen dött bort från lagen för att jag ska leva för Gud. Jag är korsfäst med Kristus. Nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag nu lever i min kropp, det lever jag tron på Guds son som har älskat mig och utgivit sig för mig. Halleluja! Vet ni vad som sker när du är korsfäst med Kristus? Vi har redan dött till den här världen. Och jag minns det än idag. Jag predikade i Vetlanda och det är säkert många som har sett när jag har predikat i Vetlanda. Då hör jag Jesus tala till mig samtidigt. Problemet med många kristna, vi älskar den här världen för mycket. Vi älskar den här världens rikedomar. Vi älskar barn för mycket, våra familjer för mycket, våra hus för mycket, våran bil, sommarstuga, båten och så vidare, semester. Vi älskar att resa, vi älskar det här livet för mycket. Och så sa Herren till mig, vi ska bara älska himmelriket, älska Jesus, älska det som är av himmelriket. Problemet med många kristna, de är så rädda att dö eller att lida, för då förlorar de den här världens goda. Då vill jag komma med goda nyheter. Vet du vad som händer när du dör? Du är hos Jesus. Där är det mycket bättre. Halleluja! Ska jag säga det igen? Du ska inte vara rädd för döden. När du dör är du hos Jesus. Där är det så mycket bättre. Frukta inte döden. Jag har gjort det klart med Herren för länge sedan. Och jag och Hanna, vi har sagt till Jesus. Vill du ha 2 du kan använda hur du vill, när du vill. Här är vi.
och vi är beredda att lida för Herren, om det så ska kosta oss livet, då är vi hos Jesus direkt. Frukta inte något. Frukta inte något. Du ska älska Jesus. Och vet, den dagen du dör, du är hos Herren. Halleluja. Där inga mer tårar, ingen mer smärta, ingen mer sorg ska vara. Prisat vare Herrens namn. Vi behöver få rätt perspektiv. Vi lever här 70, 80, 90 år. Men hos Jesus är vi för evigt. Förstår ni? Ibland är vi så mänskliga och jorden. Åh, jag vill inte lida. Du ska inte tänka så. Tänk på Jesus. Tänk på härligheten. Och det sista jag vill säga. För att förbereda dig för sista tiden. Jag berörde det igår i min undervisning om sista tiden. Och för mig har det varit ett bibelord som jag har upplevt profetiskt. Och nu vill jag läsa Psaltaren 23 med dig. Det sista området vi behöver förbereda oss på. Lär känna Herren din herde. Lär känna Herren din herde. Jag säger det om och om igen. Jesus är din frälsare. Han är din läkare. Han är din befriare. Halleluja. Han är din försörjare. Han är allt det här underbara. Men det finns ett förbundsnamn. Jehova Rohi. Herren är din herde. Och nu ska vi läsa Psaltaren 23. Herren är min herde. Mig skall inte fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Om jag än vandrar i dödsskuggans dal, fruktar jag inte ett ont. Ty du är med mig. Din käpp och stav, det tröstar mig. Du dukar för mig ett bord i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. Halleluja. Jag blir så salig. Idel godhet och nåd ska följa mig i alla mina livsdagar. Och jag ska få bo i Herrens hus evervinneligen. Amen. Halleluja. Jag ska bara summera det här innan vi avslutar idag. Men jag bara upplever de här 15 olika områdena är viktiga. Det ena är inte viktigare än det andra. Men lägg ihop alla de här 15 områdena så kommer du känna här och här och här och här och här och här. Jag är redo. Jag är rustad. Jag fruktar ingen djävul. Jag fruktar ingen demon. Och jag fruktar ingen antikrist. Jag fruktar inga krig. Jag fruktar ingen kris. Jag fruktar ingenting. Amen. Så nu vill jag be för dig. För du ska bli fullständigt fri, min broder och syster. Det finns en profetisk tid nu som vi går in i. Men jag upplever av den helige ande. Gud vill resa upp andliga örnar. Inga undulater eller kråkor. Eller liksom gama som slåss och tuppa som slåss. Nej, vi ska nu, vi ska be en profetisk bön. Vi ska uppleva Herren bara få lyfta oss. Till en ny plan, ny nivå. Där du får skåda Herren. Du får sväva i den helige ande över allt det här som pågår. Där du inte fruktar något. Där trons ande får lyfta dig. Bönens ande får bära dig. Profetiska smörjelsen får ge dig ögon som ser. Öron som hör. Där du känner vad Herren känner. Du ser vad Herren ser. Och Guds ord bär dig genom allt. Halleluja. Amen. Så nu vill jag att du ställer upp, vänner. Och så vill jag bara be för dig. Jag vill tala ut en välsignelsebön. Jag vill be profetiskt att idag så ska Herren göra dig till en Herrens soldat. En Herrens stridssoldat. Jag bara upplever Herren vill göra dig till en örn i Guds rike. Som svävar över alla prövningarna, alla berg, alla omständigheter. Där du inte fruktar något. Där du inte låter någon omständighet. Inga krig, inga epidemier, inga kriser drabbar dig med fruktan på något sätt. Herre, jag tackar dig.
Helige ande, jag tackar dig att du nu låter din salvelse komma över varje syster och broder. Herre, jag vill signa mina syskon i Norge. Jag vill signa mina syskon. Och jag bara tackar dig Jesus för Davids salt, Saltaren 23. Tack att du är våran herde. Tack att oss ska inget fattas. Tack att du ska låta oss få vila på gröna ängar. Du ska leda oss på rätta vägar för ditt namns skull. Och jag tackar dig Jesus. Om vi måste gå igenom dödsskuggans dal så fruktar vi inget ont. I Jesu namn så driver jag ut all fruktan. Jag näpser fruktans ande i Jesu namn. Jag befriar dig från fruktan. Jag löser dig från rädsla. Jag löser dig från bekymmer, oro. All fruktan gå nu i Jesu namn. Ta emot Guds frid. Jehova shalom. Ta emot Herrens frid. Ta emot trons ande. Ta emot bönens ande. Ta emot andlig insikt. Större är den helige ande i dig än han som är i världen. Herre, jag bara ber att du nu smörjer. Ge din salvelse till alla här idag. Låt oss få uppleva att du smörjer våra huvud med olja. Och jag prisar och lovar dig Jesus att du ska låta din nåd och godhet följa oss alla livsdagar. Och till sist vill jag be Herre, tack att vi ska få bo i ditt hus. Vi ska få vara i din närvaro varje dag. Jag tackar dig helige ande. Att du nu lägger dina händer på var och en. Kan vi göra så här vänner. Att du bara lägger dina händer på din granne. Bara lägg dina händer på din syster och broder. Och så välsignar du. Välsigna henne. Välsigna honom. Be att Guds ande får fylla. Be att Guds salvelse får fylla. Be att bönens ande får fylla. Be att trons ande får fylla. Be att fruktan får gå. Be att tro får fylla. Ora sikabara soria. Be vänner, be. Välsigna varandra.